Ja, då kommer gänget som ska springa lite fortare. Vädret är fortfarande riktigt bra löpväder. Det är väl i och för sig bara 5, kanske 6 grader i luften, men det blåser inget direkt och soligt. Bara på nästa va? Men det kommer inte igång. Ja. Det var Martin Reborn som ledde och han är ju riktigt duktig. Han är bra orienterare också. Ja, då har vi Martin Reborn i ledningen. Bra Martin, fint. Jävla bra Martin, kom igen nu. Det är bra jobbat, fint. Bra jobbat. Det är bra Per, häng på nu. Bra Noah. Det är bra jobbat. Det är bra jobbat, fint. Det är bra Nettelund, fint. Det är bra. Det är bra jobbat. Bra kämpat, bra bra. Ja, det är bra kämpat. Här på. Se om den går igång, han skämtar. Ja. Johan har problem med sin headcam-kamera.
Ja, det är bra. Heja på nu. Fint. Det är bra. Jonas. Det är bra. Heja på. Ja, bra. Heja på. Ja, bra. Heja på. Bra Pontus. Kämpa på. Bra. Det är bra. Det är bra Roger, heja på nu. Ja, då har vi Martin igen här. Bra jobbat Martin. Bra. Har jobbat. Ja, bra, heja på Per. Ja, bra, heja på. Bra kämpat. Det är bra Noah. Det är bra, heja. Det är bra jobbat. Det är bra, kämpa på nu. Fint. Det är bra Patrik. Bra Mattias. Det är bra Oskar, häng på nu.
Nej, bra David. Kom igen nu. Bra kämpat, bra. Det är bra, heja. Ja, det är bra. Heja på, bra Uffe. Ja, bra Johan, häng på nu. Stäng av kameran bort. Ja, jag har tagit den. Det är bra, häng på. Häng på nu Rodney, bra. Tack. Det är bra, kom igen Magnus. Det är bra, heja på nu, sista. Det är bra kämpat, bra. Bra, heja på. Bra. Bra, orka nu Jonas. Heja på. Ja, bra, häng på nu. Det är bra att jobba på nu. Bra Pontus. Det är bra. Kämpa sista nu. Ja, Roger, kom igen nu. Martin. Två. 33 minuter.
Bra, Wille! Bra, Wille! Heja, heja, heja! 33-17. Prisutdelning om en kvart ungefär, Wille. Bra, Wille! Och här är också 33, då. Härligt, Wille! Härligt! 33. Är hans första lopp på målapar. Det är länge som kommer löpa här borta. Kommer bli 34. Men Arvidsson. Noah som har sprungit förbi William. Jaha, det ser man. Då är det nummer 8. Han har kört av Wickholder. Han kanske är lite för lång för Wickholder. Bra, Noah! 35, det är det. 06. Han kommer bakom det, Wickholm. Han tröttnat eller så. Det kommer bli 35 här. Artus. 38. Nummer 37. Nummer 45 och klart. 42. Nummer 33. 47. 49. 4. 55. Nummer
Bra Johan! Heja dig! Wow! Snyggt! Bra jobbat! Heja dig! Oj, vilken spurt! Heja, heja! Wow, wow, wow! Snyggt! 29, 43, 29. 44. Bra jobbat! Woo! Heja dig! Nu är det skrive! Bra! 43, 43. Uppställning! Vad gör det? Men 40!
Fåder, Per Englund, Vedervåg. Och trea, Fredrik Jonsson, Örebro IK. Arthur Stenberg från Glanshammar. Arthur Stenberg, Glanshammar. Ja, då hoppar vi om så länge. Två där, Magnus Mossberg, Nora. Och trea, Tony Elström från IF Start. Ville, hur känns det? Nej, trött. Ska vi ta män 50? Du börjar baksidan komma, det är därför vi jobbar ner. Ulf Halmén Hagaby. Segrare. Tvåa där, Ronny Handelmark från Nora. Och trea, Peter Törnqvist Östansjö. När det gäller lagtävling för veteraner så håller han på att räkna på det. Det var lite krångligt med det, så det vet jag inte riktigt där. Så har vi män. Segrare totalt, Martin Regbund, Hoffman Örebro. Grattis. Vänta nu här nu så du får... Två där, Willem Bergens från Hoffman Örebro. Och trea, Filip Dahlgren från Hagaby. Bravo! Bra, Mille! Så har vi lagtävling också. Vi kan väl ta någon bild där som ni får. Ska vi låta Martin och Wille stå kvar så kan vi komplettera med Axel Sandberg. Det var liksom inget snack om att KFM vann lagtävling. Får ni en lite mindre grupp? Det är inte många som gör det, låt oss säga. Oavsett om det. Fortfarande står kvar, grabbar. Sitta kameran nu. Martin, skämt. Ja, det är ju fördel. Vi får se om vi hinner räkna ut laget. Annars så får vi väl skicka medaljen med någon hem. Jag kan gå ner och kolla om han har räknat ut det. Snyggt. Grattis till förra veckan. Vi går och kollar lite på lagtävlingen i veteranen.